Så idag ska jag först till The One and Only. Det sjukaste är att jag ska lämna Elle förskolan och sen är det så här. Det är en person som bor i mitt trapphus som gör mina bryn. Jag tror jag inte kan leva ut det här. Jag måste liksom åka till Östermalm för att få mina bryn gjorda av min granne. Det är bisarrt men det är sant. Så idag ska jag göra mina bryn. Och sen ska jag på ett event. Moa Mattsson släpper en kollektion för Naked. Och grejen är, den är otrolig. Och grejen är, mina vänner är otroliga. Och jag kan liksom inte cope with att... Alltså jag, nu kommer jag säga det. Jag kan inte cope with att mina vänner är så framgångsrika. De är så duktiga varenda en. Och jag är så stolt. Alltid över dem. Men så det är bryn och event som står på agendan idag för den här Mom of Two. Sen ska jag såklart hämta hem min skatt. Du är min skatt. Jag älskar dig. Eller jag kan inte leva utan dig. Och då är det också så här att när man hänger med så här duktiga och smarta och coola vänner. De är snygga liksom. Så idag ska jag vara snygg. Det är min plan. Men jag kommer liksom inte ta med mig någonting. Utan jag har en person som jag kommer gå hem till och göra mig i ordning. Och den ska såklart få se om det. Den här veckan är också något av det hektiska, den mest hektiska veckan jag har varit med om i hela mitt liv. Jag satt liksom med fakturor och sånt i klockan 1 i år kväll. Jag sov i typ 2 timmar. Och idag är... Alltså jag kommer vara iväg hela dagen. Och sen imorgon är det plåtning. För en hemlig grej. Mami blåt. Men också det här håret är så varmt. Jag är inte van. Dags för lämning av Fej. Hon ska börja förskolan då. Skoja. Ska vi ta med vagnen, David? Den stora? Ja. Ska inte hon bara åka i sin babyskydd? Till lämning? Ja. Jo. Och sen kommer vi upp och hämtar den och packar in oss i bilen, eller? Vad ska vi hämta något här uppe? Stora vagnen. Ja, du behöver den? Ja. Ja, men du tar med den direkt. Kämpa på, El! Jag var i tid, men nu är jag sen. Mamma of two life. Det var helt sjukt, men så här är det. Nu pinnar vi på, eller hur, Fej? När du är framme, älskling. När du är framme, älskling. Här kommer då en tillsägelse till hela svenska folket. Och det är, om ni ser en person som kommer med barnvagn, väj undan. Alltså det är inte som att jag vill gå med barnvagn eller tycker att det är kul att gå med barnvagn. Det är jobbigt för mig också. Så när jag kommer här med min liksom stora, stora vagn, kan inte ni bara gå undan. Tillsägelse nummer 2. Om ni ser någon som kämpar upp för en trappa eller in i en port, hjälp till. Hjälp till. Det kan vara med rullator, det kan vara med vagn. Det kan vara med kassar, men för fan. Hjälp varandra nu. Jag är så trött på folk. Så är det med det. Då är vi här. Jag och min plus en. Visst, Fej? Min granne. Alltså det är sjukt, vi ses mer här än hemma. Jag vet, det är faktiskt inte okej. Det är inte okej. Jag behöver komma på fembrickan. Och jag gör fembrickan, du gör drinkar i fembrickan. Det kan jag absolut gå med på. Ja, ah, perfekt. Fej. Jag älskar din hårfärg. Gör du? Ja, det är så fint. Det är inte så fint. Ja. Tack. Det är den man nejmar efter. Jag har inte gjort mina bryn sen tidigast för jul. Vi ska fixa det. Det är kaos. Vi vill fixa. Ska min mamma bli fin? Du kommer inte känna igen henne. Hon känner inte på igen mig efter håret. Hon bara... Gjorde inte. Free bro Felicia. Ja. Nanny, beauty, fixer. Förlåt, du klagar på att du inte har tid att göra beauty stuff när du är mamma och tung. But she got her nanny. Förlåt, men kan ni se skillnaden? Ja, men vi har ju rensat upp lite här nu, va? Mm. I värsta lyftet. Perfect. Perfect in for tomorrow. Oj, men undrar om jag ska ha så mörka bryn nu när jag är en blondie, när jag ska... Ja, men det är jag lite färg på huvudet. Men jag skojar. Ja, men på riktigt. Ska jag inte bleka dem, ha sådana där blekta? Det är trendigt nu. Ja. Ja, det är ju det. Vi kan ju höra det hemma i badrummet. Nej, fan. Det får räcka med utfall. Det är roligt att man håller även fri på världs där. Har vi sett det? Ja, just det. Tyvärr är det lite för grumpy. Next time. Jag har sagt det förut och jag säger det igen. Skaffa influencervänner. Och det är av den enkla anledningen att... I morse gick jag hemifrån, det var lite rörigt. Jag behöver inte tänka på något. För jag ska hem till Hanna. Och här delar vi på allt.
Så nu står jag och sminkar med hennes smink. Jag har stått i hennes garderob i en halvtimme och provat allt, kom inte i något. Nej, då kommer hon ut och ser sådär snygg på en sekund. Det är också perks, det är inte heller... Det är det. Gud, fräsch du blev. Maybe you should go here more often and take my makeup. Ja. Men jag vill säga också att det är det som är tråkigt med influencers, att de alltid är så snygga. För det är tråkigt, det är väl astrevligt. Det är inte kul att... Ah, oj, vad inspirerad. Jag skulle ta på mig en klänning. Den kom hit. Inte längre. Jag bara, den klänningen är ju bara tajt på mig också. Det är också bra att ha snälla influencervänner, för de försöker alltid... De ska känna sig bra. Peppan. Men jag ska hitta något i din garderob. Mm. Annars får jag ta i Mr. Biggs. Ja, det kan du göra. Så du ska ha backslick? Nej, jag ska ha en knut. En sleek back. Nu när jag har så här långt hår, då behöver jag en Dyson. Ja, det är faktiskt life. Det är prio. Lifehack. Jag har typ inga hårsnoddar, det önskar jag mig för oss procent. Vad är det här? Om någon undrar. Ja, men så här små, eller så här. Vad är det här? Det vet jag inte. Alltså hårsnoddar som är typ så här. Alltså bara basic. Simpla, basic. Perfekt, då kommer jag billigt under några år. Från Bottega-skor till hårsnoddar. Jag tror du skulle säga att du vill ha Bottega. Snoddar. Aha, Bottega. Nej. Det räcker typ så här, eller hur? Mm, du ser jättefräsch ut. Jag känner knappt igen dig. Nej, men. Efter brynen och håret. Har du en profil? Och... Nej, ja. Men allt, alltså. Du... Så den här är 2,0. Så är jag. Är du taggad på låtningen i år? Jag kommer typ trycka bubbel i morgon på plåten, alltså. Det kan jag också göra. Bara to get the vibe. Mm. Har jag sagt min idé om Mr. Big? Mm. Tycker du om den eller tycker du? Jag tycker om alla den idéer nästan. Mm. Inte. Men jag tyckte om den. Don't jump to any conclusions. Okej. Okay. Jag kommer låna din mascara, jag vet att du inte är fan. Va? Jag bryr mig inte om att låna din mascara. Jag har sett om jag inte ska låna. Va? Vänta, jag vet vad jag måste göra. Jag måste såklart ha lite ögonskugga. Var är min kam? Min slikbarnkam. Oj, vad är det här? Det där är en rouge-palett. Om någon annan undrar vad han önskar sig så... En ny palett. Sån här. Den mår skit. Jag vill ha en palett med bara så här nude colors typ. För det är den jag använder ändå. Jag gillade sådär som Stella gjorde på Gotland. Då tog jag en lite rosa. Ja, men det brukar jag med ta. Det är nice. Nu är någon som har vaknat. Och jag har provat mig igenom hela annans garderob. Men landat i min egna klänning. Och mitt egna hår tänkte jag säga, men det är jag absolut inte. Kanske ska borsta det lite så det inte är så frissigt här uppe bara. Då går man till influencers badrummet. Jag undrar vart hon har hårborsten. Det har hon här. Alltså, oj, den här är bra för friss. Wow, wow, wow. Ni fattar. Varför influencers är så bra. Nej, men. Är det du för ljud? Och då har jag sett faktiskt på TikTok att man ska sprida lite sån här. Och så frissar man bort. Oj, nej. Har du sett det på TikTok, Hanna, om man har friss? Att man sprayar lite spray på borsten. Ja. På en sån där svinhårsborste då. Mm. Nu ska jag ta lite setting spray. Passa på. Sen är jag redo, Hannesan, om du vill gå och fota. Sen är det så, när man är med influencers, då måste man hjälpa dem att fota också. Man kan inte bara gå. Hej, Mr. Big. Nu är vi på väg till hey. Moas brunch. Eller brunch, det är verkligen lunch. Och jag är så fucking hungrig. Vad sa du? Och svettig. Jag är på väg till lunch, vad är du? Och nu ska jag turt och dumma på. Jag hade ett gott samtal. Lite vänt, liksom. Liksom. Ja, vad är du för något? Jag tror jag skådar där framme. Ja. Det är så mysigt att du har råd med din flickväns dyra livsstil. Och Elle vill ha nya presenter. Elle vill också ha nya presenter. Men gud, det är värsta grilllunchen. Han är bankrutt efter min överraskning, säger han. Nej, men det är inte så bra överraskning. Han hypade så mycket. Ja. Är vi först med mat? Oj. Vi har aldrig varit först till något. Okej, jag är absolut ingen person som är i tid. Vill du sitta på en kant typ, om det har vagn och grejer? Det går jättebra. Jag kan man se på huvudet? Det är skitsnyggt. Ja, vad tycker du? Men det är lite långt. Det är asnyggt. Lite långt, det är så nog lite där. Yes, puss. På huvudet. Skitsnygg, Moa. Välkomna till hejdå.
lunch. Alltså det är typ kåken att se solen och bubblet. Jag får inte vara barn. Men du är sol, alltså. Jag tror att jag har barn hemma i 4 veckor till. Så nu är jag barn för att vi byter förskola. Vi får plats på ett syskonpar som flyttar. De ska gå en och en månad nu. Så jag är typ så här, oh, jag är kåt. Jag har varit så här, bara här för ett bräd. Utan barn. Utan barn. Det är inte jag utan barn. Hallå Moa, ska du inte säga något? Vi är redo för dig. Det är tur att de har mig här så jag kan störa upp. Då var det dags för ett litet tal om mig. Och jag vill bara tacka så hjärtligt att ni alla kommit hit. Det är så kul. Men alltså det är inte life att sitta bredvid sin kompis när hon är på vänster. Hon har inte sagt någonting till mig. Vi har pratat till mig heller. Vi har försökt skoja lite. Ja. Det är kul. Du har blivit så rolig nu så man kan inte skämta med dig. Gud, mina ögonbryn är verkligen två jävla ögonbryn. Den är jättefina. Den är fina grejer. Visar det här rosa, det där ska jag göra med. Tyst med dig. Men alltså ärligt talat, du kan här, inte paxa. Jag gjorde det. Nej, Moa. Jag har paxat. Moa, visst sa jag först att jag skulle ha den rosa på kräftskivan? Nej. Alltså jag har ju hört det. Ja, exakt. Men Moa, exakt. En person som inte, här har vi en person som inte kan med på skämt. Hallå, tycker du? Klarar du själv eller? Ja, alltså. Går du och hämtar L? Går du och hämtar L? Okej, hej då, hej då. Hej då, Anna. Försök klara dig utan mig, okej? Hej då, Anna. I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Han är med din mobil en gång. Nu kommer jag scrolla på din Instagram. Mm. Och den bilden som kommer upp när du säger stopp, den caption kommer jag stjäla rakt av. Oj, yeah. Crazy, crazy girl. Okej, säg stopp, vänta, låt mig scrolla lite. Ja, säg stopp. Stopp. This chapter of my life is called Now that I know better, I must do better. Nej. Okej, okay, så stopp sista då. Stopp. Stopp. Syskon kärlek. Ja, det är skitsnyggel. Okej, okay, så stopp igen. Stopp. Ah, låter inte denna sommar att det är riktigt den? Ha? Gud, hon kanske blir arg. Nej. Anna Bumfors, det blev din caption. Men vi släppte den här nappen som fick. Ja. Hon gillar dig. She don't like. Mamma, hon går ut. Undrar om Anna Bumfors. Kommer hon, hade hon sagt det till Olivia? Maja, Maja, Maja. Ja, det hade hon inte. Vill Leon börja? Ja. Tack snälla. Ställ den när du får plats. Sådär. Hörni, nu är vi hemma efter en lång dag. Det är dags för bad. Dusch för mig, bad för Elle. Jag ser det här. Och helt enkelt ska vi gå och lägga oss. Jag har så ont i huvudet, jag är så trött. Och ja, jag har så långt hår. Tack att ni har kollat. Jag älskar alla er och ni är grymma. Och fortsätt prenumerera, fortsätt kommentera. Och ställ frågor om ni har frågor och svara i dem nästa vlogg.